Hon började sin karriär med att sjunga med Orup i Ubangi. Sen har hon lett tv-programmet Baggen med sin stora fina mun. Numera sjunger hon i Wales som kommer med en platta när som helst. Hon heter Kia Berg. Kia. Vad roligt att du kom hit. Ja. Du bor i Sardinien annars. Kia har flyttat dit, eller hur? Ja, ja. Bor där ibland, inte bor här riktigt ibland. än, men nästan. Jag är väl på väg dit. Varför är du i Sverige just nu? Därför jag jobbar här. Jag är väl någon sån här den nya EU-medborgaren kan jag tänka mig. Okay. Bor på Sardinien, jobbar i Stockholm. Vad gör ni? Det är med Whale då förstås? Ja, precis. Vad är det ni gör exakt med rockbandet? Det är Henrik Schyffert och de här killarna. Jon Jefferson Klingberg och Heikki och Joglo. Vi gör musik. Men ni har varit alltså i Chicago och spelat in nästan hela plattan nu då? Ja, vi var där i januari, februari i 2 månader. Vi har fått tag på en kassett där ni är i Chicago. Och jag vill kika på det så kan vi prata om det efteråt. Var? Där? Allvarligt talat. Där sprack min karriär som seriöst arbetande kvinna-karriären. Alltså. Är det så man arbetar i skivbranschen? Ja. Det verkade roligt. Det var massa snö. Ja, det var fantastiskt kul faktiskt. Ja, kallt. Men Kia bor på Sardinien. Lyxhustru kallade dig för innan du kom in. Ja, varför gjorde du det? Det skulle jag vilja veta. Ja, det är för att du är gift med en italienare. Och, och lever ett lyxigt liv där nere. Hur träffade du honom? Det är inte alls lyxigt. Jag har blåsor i händerna och ont i ryggen för jag har en sån här stor trädgård där jag måste hacka och du vet. Ja. Han är bokhandlare så han kan ju inte använda händerna. Han är ju sådär. Han läser. Jaha, lite skör. Så jag får göra grovjobb. Trädgårdshustru, ska man kunna säga. Hur träffades ni? Klassiken. Jag var där på semester. Och så var jag där med 2 väninnor. För ena tjejen hade träffat sitt livs kärlek. Okay. På semester på Bali. Han var italienare från Sardinien. Så hon skulle ner då och kolla att nu. Ja. Det var det. Och du bara hängde på? Jag bara hängde på. Och var astankad? Till och från. Liksom. Men var det så att du kunde inte så mycket italienska och han kunde nästan ingen engelska? Han kan ingen engelska. Hur fick ni kontakt då om ni inte... Ja... Du satt lite så här. Nej, men det var så där du vet. Okej, du, jag, gå, äta. Och jag sa, jajamensan, nu går vi och käkar. Liksom. Okej, ja det är gulligt. Så det går bra. Men har du lärt dig italienska då nu efterhand? Eller har ni utvecklat? Nej, vi pratar inte. Det är bara det här. Ja. Det här synkar inte. Ja. Nej, men du har blivit bättre, antar jag. Ja. Pratar ni italienska eller engelska? Nej, vi pratar italienska. Han vägrar att lära sig. Nej, han ville lära sig svenska, men då tyckte jag det var dumt. Det kanske är fel, men jag tyckte varför ska han lära sig ett språk som pratas utav, vad är vi, 8,5 miljoner. Ja, just det. Om man lär sig engelska så kan han ju prata med fler, plus alla svenskar. Men då var jag tvungen att lära honom och det kunde jag inte, så att det blev inget av. Okej, du försökte? Ja, men det. Är det så att det blir kärlek på ett annat sätt om man inte pratar samma språk? Ja, jag tror det faktiskt. Och jag tycker det blev bra. För du vet, om du är kär, då kan man ju sitta så här. Vi går ut och käkar middag och så börjar du prata och så sitter jag bara och tänker så här. Åh gud, vad snygg Christian är. Wow, vilka ögon. Förlåt, vad sa du? Okej. Och då spelar det ingen roll vad jag sitter och säger? Nej.
All right. Men om vi inte har samma språk, jag kunde ju prata lite, då får jag ha så här 100% koncentration på vad vill denna man säga mig. Okay. Är han smart eller är han korkad? Men då vet du det fortfarande inte kanske? Jo, men då får man ju säga, för sen har ju det här också, efter ett tag när jag kör, vet, så blir det sådär, vad vill vi med vår relation? Och så frågar jag, vad vill du Christian med mig? Och då bara, jag är i och för sig, du vet, jag är mån om min frihet och jag tycker att det är viktigt att man växer samman och så här. Så det går ju att gömma sig bakom orden. Men det har du igen, när du inte har alla ord så måste du säga, jag gillar dig. Okej. Gillar du mig? All right. Man måste vara väldigt tydlig. Det måste vara så mycket, mycket rakare. Så jag tror att det... Inget för en talkshow kan man säga. Här måste man ju prata. Du är invandrare i Italien kan man säga. Hur känns det att vara invandrare? Ja... Det var faktiskt inte de konflikterna som jag trodde att det skulle bli. Jag trodde att det skulle bli såna grejer som religion eller sånt där. Men konflikterna ligger ofta på sån här vardagsplan. Som till exempel? Som till exempel, jag drack kaffe au lait efter 10 på morgonen. Och det gör man bara inte. Asså? Nej, de har kaffe au lait som vi har grötfrukost. Det är en frukostgrej. Ja, okej. Och där blir det alltid timslånga diskussioner när jag vill ha det efter middagen. Ja. Men sen har jag också spännande för att jag har väldigt stort behov av att kunna allting i mitt liv. Jag måste veta hur man murar och hur man lagar mat och du vet, allt sånt här. Alltid bra att veta hur man murar. Precis. Man vet aldrig när behövs en väg. Och sen hamnade jag där nere och blev helt beroende av andra människor. Kunde inte gå på posten och inte göra någonting. Nej. Och så ska jag ha till exempel cigaretter och går in och säger hej. Ska vi äta middag? Nej, jag går in och säger hej, jag vill ha ett paket cigaretter. Ja, visst, säger han. Och så kommer jag ut ur affären och då har jag så här nylonstrumpor och ett paket tuggummi. Så går jag in nästa gång och säger hej, jag vill ha ett paket cigaretter. Jajamensan. Och så kommer jag ut med 3 tidningar. Okay. Och så jag håller på månad. Och sen så kommer han helt plötsligt en dag när jag ber om ett paket cigaretter. Och kommer ut och har cigaretter med handen. Och det är sån här, det är som kick, det är liksom så. Yes, stanna världen. Hallå, jag har fått cigaretter. Kolla. Eller man börjar läsa skyltar först och så här, du vet. Varning. Och sen helt plötsligt efter månader så är det så här. Ja, varning. Varning, takras. Och det är samma sak, man vill gripa tag i tanten på gatan. Så här, kolla, det är takras. Ja, jag förstår. Jättekul. Vad roligt att du kommer hit. Lycka till med det här waylandet, som vi brukar säga. Och stanna inte för länge i Italien. Nej då. Kia Berg.